Jag vill bara förklara några grejer för att yani, bra. Till den här dagen, jag kan inte tro hur mycket folk fejkar grejer. Så hur ska jag börja? Idag jag var inne på Instagram. By the way, jag kommer lägga upp nya bilder eller någonting idag. Inte nya som jag tog idag. Jag borde ha tagit nya bilder. Jag skulle lägga upp en bild med tjejerna, men jag vill inte lägga den där bilden. Så ta upp nya bilder senare. Eller jag lägger bara kanske ut gamla bilder. Okej, så hur ska jag börja? Idag, och det här, jag har inte fortfarande Koranen och jag har inte glömt den där videon. Jag kommer göra den. Så idag jag var inne på Insta och jag kollade på vart någon taggade mig. Så jag tryck och det var så här en video. Så här, Elias Affian blir slagen. Och jag vill att alla som tittar på live lyssnar noga. Det var en video som stod Elias Affian blir slagen. Handen på Koranen, jag har inte Koranen här. Men jag svär, mammas död. Och sin billah, det var inte jag. Bro, när jag kollade på den där, jag bara, va? Först av allt, jag har aldrig varit i en sån här plats. Det här är inte jag. Idag, vänta, vad jag säger. Idag, vänta, de var där. Idag, jag hade på mig de här, ser ni de här? Jag hade på mig de här mjukisbyxor. Idag, inte bara de här, andra svarta, de där, alltså, de där sov jag med. Jag sov med de där. Ska jag inte, vänta, jag ska inte de andra. Kolla. Så idag, jag hade bara på mig en t-shirt. Och de här skinny, black, hur kallar man dem? Jeans typ. Så idag jag tänkte bara ta det chill, jag chillar hemma. En tjejkompis, she hit me up, hon bara, vill du träffas idag? Jag bara, ajt. Så vad jag försöker komma fram till, ni vet den där videon, den där killen hade på sig blå jeans. Mammas död, de fejkade den där videon. Jag tog precis, det där är inte, bro, jag har inte blivit slagen idag, alls. Bro, sista gången det var när den där killen kom med kniv. Och de där två och rånade mig alltså i min trapphus. Och jag tog det med dem. Jag vill att alla ska förstå. Ja, de är rädda från polisen först av allt. Jag har tagit det med dem. Ändå om jag inte tog det med polisen. Jag sa till han, om du vill ta det i sommaren i framtiden. Jag kommer ta det på streeten. Alltså some real shit. Men de bara, jag kommer inte snacka för mycket, men jag tog det med dem. Jag kommer inte snacka för mycket om jag menar dem. Men jag har pratat i lur med dem och jag tog det med dem. Det är det enda jag säger. Jag kommer inte säga vad han sa eller någonting mer om hans... Khalas, i alla fall. Om jag pratar för mycket, jag ger ut för mycket. I alla fall, det jag säger är jag tog det med dem. Det var det enda. Och idag jag tog på mig blå jeans. Jag har hängt med en killkompis och typ 3 tjejer hela dagen idag. Och sin billah, det var inte jag på den där videon. Det här är första gången jag har blå jeans på flera dagar. Jag hade på mig svarta jeans igår. Och om ni vet, och de andra 2 dagarna innan, jag hade på mig röda jeans. Så hur... Det enda jag säger, wallah på Gud, på den där videon det var inte jag. Och sin billah. Vad mer kan jag göra för att bevisa att det var inte jag? Handen på Koranen. Okej, så det där är det. Vad mer? Jo, en tjejkompis skickade mig på Snapchat. All right? Hon skickade mig på Snapchat. Hon bara, är det där du? Och det var en bild på polisen när de håller på att gripa mig. Men de grep inte mig. De höll bara på att kolla igenom mig. För att kolla om jag hade någonting vass på mig. Det där var igår när jag var och bowlade. Jag vill att alla ska veta att polisen grep inte mig. Om de grep mig och jag gick till fängelset. Hur har jag lagt upp? By the way, bara så att alla vet. Den här Hydra Ibn al-Kahba Kos Ommo Benik Ommo Ibn al-Kahba. Han ska sprida fake-rykten. Jag vill att alla gör så här. Om ni verkligen supportar mig. Ni ska inte följa han först av allt. Om ni följer han. Jag respekterar inte er. Okej? Om ni följer han. Andra grejen, ändå om ni inte följer han och ni supportar mig, skicka han DM och säg till han, skicka Elias DM och gå live med han. How about that? Så vi kan visa till hans följare sanningen. Okej. Wait. En annan sak, jag var och bowlade med en killkompis och en tjejkompis, bara dem.
Sen, jag kan berätta hela historien. Och by the way, polisen, de grep inte mig någonting. Yani, de skjutsade bara mig därifrån. För att om jag gick därifrån ensam, de där killarna skulle följa efter. Bra, de var typ 10 stycken killar. Och jag var ensam. Så, ska jag vara dum? Det finns en skillnad mellan att vara gangster och dum. Jag är inte dum i huvudet. Om jag är dum i huvudet, jag skulle bara gå ut bara sådär. Jag är inte dum, jag är inte dum. Stupid. Det här är bara till alla som hatar jag. Om ni tror att jag är dum, alla är inte dum alltså. Så jag var bovla först. Så bara ni vet. Jag la upp det på Snap. Det här var igår, Så om ni såg den där bilden, jag vill bara att alla ska veta sanningen. Om ni såg den där bilden som Hydra la ut medan polisen grep mig. De grep inte mig, de höll bara på att kolla igenom mig. De var med mig. Alltså, det är bara så här, damn. Jag måste förklara det, annars folk kommer ha fel uppfattning. Så jag gick in till McDonalds. Det var 3 tjejer som stod typ 10 meter ifrån. Och jag såg att, skitsamma, vet ni vad? Jag har bara håret uppåt. Fuck it. Jag ska ändå duscha snart igen. Jag duschar 2 gånger om dagen. För att vara extra ren. Så, skitsamma. Ska jag ha håret uppåt? Vad tycker ni? Shit. By the way, jag färgade den idag. Lite brunt. Som ni kan se. Aj, kattig. Vad tycker ni? Är jag kattig sådär alltså? Kolla katten. Oj. Aj. Why are you mad? Don't be mad. Extra ren. Nej, alltså jag menar allvar, mannen. På riktigt, mannen. Jättekattig. Okej, men låt mig fortsätta. Så jag gick in till McDonalds, ha? Jag vill att alla ska veta. Jag gick in till McDonalds. 3 tjejer. Jag visste inte ens deras ålder. Jag brydde mig inte om dem. Jag respekterar alla människor. De höll på att stirra på mig så här 30 sekunder. Plus så här skrattade när de såg mig. De stirrade på mig och sen de bara... Och även om de gjorde det där, jag brydde mig inte. Jag gav dem ryggen. Så efter de gjorde sin order och de satt bakom mig. De bara Elias. Så det är så här, om de skrattade på mig och tittade på mig snett. Varför ska jag prata med dem? Ska jag bara, hej, hur mår du? Nej, bra. Så jag gav inte dem ansikte. De bara, Elias. Och sen när jag inte gav dem ansikte, de började säga. Så att alla vet, vi kommer komma till polisen. Jag vill bara att alla ska veta hur det började och allting. Och hur killar inblandade sig och varför jag ringde Aina. Så när jag inte gav dem ansikte, de började säga bög och massa skit. Så jag var bara med en killkompis och en tjej. Så jag sa till de här tjejer, och jag visste inte hur gamla de var. Jag trodde de var 17 för att jag såg dem bara långt ifrån. Jag sa till dem, de här är snorungar, skit i dem. Så tjejerna, de blev arga, de bara, varför kallar du snorunge? Vem kallar du snorunge? Hallå, vem kallar du snorunge? Vem kallar du snorunge? Och sen de ringer sina killkompisar, marockaner också, ha? Marockaner. Inte de bra marockaner från Lilja, de från T-centralen. Så de ringde sina kompisar, ha? De bara, han kallar mig snorunge. Så killar kommer direkt, och jag är ensam. Och då var jag ensam, mina kompisar gick då. Det var bara en tjej och killar och de bodde i Fridhemsplan. Men de visste inte att killarna skulle komma. Och killen var 15 år. Så ändå Nej, men han är min bror, jag hängde med han idag. Anyways. Så vad hände sen? Sen började killen komma. Han kom till mitt ansikte. Han bara, varför säger du till min syster att hon är en snorunge? Jag bara, lyssna, jag visste inte att det var din syster. Och jag sa till han, rakt till hans ansikte, lyssna, jag visste inte att det var din syster. Men jag ber om ursäkt. Jag sa till han, jag ber om ursäkt. Ändå, det var inte jag som hade fel. Och jag sa bara snorungar. Och by the way, de där tjejerna, de kastade en sån där grej som man lägger mat på. Ni vet i McDonalds. Alltså i McDonalds finns sån där som man lägger mat på. Hon kastade, och det kom inte ens på mig. Så han kom till mitt ansikte. Han bara, förlåt, jag visste inte att jag borde inte ha sagt förlåt ens.
حبيبي jag kommer inte röra på mig. Det finns en skillnad mellan att vara gangster och stupid. I ain't stupid. Jag bara kom på prata här inne. Han var ajt. Så det finns en friidrottsplan någonstans. Det finns en leklubb. En leklubb för barn. Jag bara kom vi kan snacka där inne. Och medan vi är på väg till lekklubben, han kommer med sin andra kompis. Bro, ska jag vara stupid enough? Ändå jag skulle gå med honom ensam till rummet. Först att han var med sin kompis. Ändå om han gick med ensam. Och jag slog honom. Vi säger slog honom. Och jag slog honom. Vad skulle hända när jag gick ut från rummet? Hans kompisar skulle backa honom upp. Så either way yani. Förstår du vad jag menar liksom? Either way. Jag är inte dum i huvudet. Så jag vill lyssna här. Jag sitter här och gör lite på mig. Så det var då jag ringde Aina. När jag ringde Aina, gissa vad de säger. De bara, ringde Aina. La habibi. Kolla, jag kan hämta kompisar och vlogga med er också. Men det kommer ta 30 minuter någonting sånt. Om vi var i Dubai, det är en annan historia. Jag var inte i Dubai hela mitt liv. En annan historia om jag bodde i Dubai. Men Sverige är precis 2 år sedan. Och fortfarande liksom. Alla de största influencers. De vill jobba med mig. Alla de här pussy youtubers. Pussy. Det går inte över. De kan se det på mig. Och de tittar på det här. De vet vem jag är. De vet att det går inte över. Att det är stupid. Och jag bara sa det. Jag vill inte ha den här attityden hela tiden. Det här är bara för att jag ger dem sanningen. Men jag ser det bara riktigt. Men vad hände sen? Så jag kommer ringa Aina kommer. Jag förklarar bland annat. Och det här är grejen. De två de håller på att prata med varandra. Okej? Ingen av dem oss. Och killen med hans kompisar, tjejkompisarna. Jag ska vara ärlig. Jag tror inte den där killens kompis som han sa att hon var hans syster. Jag tror inte att hon var hans syster. För att hon såg inte Marokkan gå ut. Och han är Marokkan. Han var min syster. Men du Marokkan, vi kan prata om. Han vill leka gangster. Han är inte gangster. Han är ingenting bro. Nej. Varför kunde du inte säga vi kan gå ensamma? Vi kan prata ensamma. Jag var med på det. Jag pratar ensamma och grejer. Okej, ska jag fortsätta? Så jag får resa och börja prata med varandra. En shuno i mössan, han ville säga till hans kompisar. Jag bor också i Lyon, och jag kommer knulla honom. Jag bor också i Lyon, och jag kommer knulla honom. Så, och jag bara satt där lite ifrån. Så jag sa till honom. Lyssna, du ska säga någonting, säg det till mitt ansikte. Fattar du eller? Och så vidare. Så han började röra sig uppåt, medan han inte här mellan oss. Så han började röra sig uppåt, jag han ska göra någonting. Jag bara sitter. Medan han inte ner, alltså. Han bromsade på. Det fick han. Jävlar. Jag hade aldrig sett en person, han skulle röra mig. Han bara, gud, där var han. Jag bara, lyssna, du ska snacka skit, säg det från mitt ansikte. Där var han. Ja, så Aina gick till han, de tog han ner. Det var det som hände. Och sen de tog ut mig, för jag sa till dem så jag kan inte gå härifrån bara sådär ensam. Så de bara ville att vi får säga härifrån, jag var okej. Så det var då jag gjorde så här, polisen bara, kolla igenom dig. Jag hittade ingenting, ingen kniv, jag kniv. Bara jag, gud. Men jag vet nu, det handlar inte om att vara så här, vara säker. Det handlar om att vara smart också. Jag kan inte gå ut ensam, vara så där hela tiden. Så det var då Aina kollade igenom mig. Och då tog de chansen, de här silly ass, stupid haters. Stupid ass bitches. Då tog de chansen och tog kort. Så nu, när den här hydraden, han ligger ute. Jag åker fast. Men folk vet inte hela historien. Så det handlar jag bara förklara till alla 500 unga som ska sprida sanningen. Bro, folk lägger ut grejer, men folk vet inte. Det är sjukt. Alltså, om man är min plats. On top of allt skit. Alltså, oh my god, bro. Så polisen kastade mig till Hornstur. Jag tog tunnelbanan därifrån hem. En väldigt logik. Alltså, använd gärna. Ni som såg den där bilden. Om de glömde mig, hur kunde jag lägga ut snaps från igår hela natten? Hur? Men i alla fall, jag vill bara förklara så ni vet alltså mitt liv. Det är väldigt fast. Jag kommer vänta på allt det här. Jag kommer vänta på det. Då kommer pengar. Jag hoppas han dör också, som ska vara ärlig. Jag hoppas han dör. Eller, vad tycker ni? Kommentera vad ni tycker. Borde han dö? Vad är det inte man? Jag har inte den. Eller vet du vad? Jag tror han dör eller inte. Snart. När han gör det. Han kommer gå till helvetet. Så, either way, alltså, jag tycker synd om honom. Anyways, så jag ska bara ta det åt som vi skulle förklara. Jag var på en shades, för jag ser bättre ut med dem. Aj. Damn boy. Oh my god. Now we're talking. Right, så jag ska bara tycka om det är något annat. Så är det något annat? Ja, i alla fall. Alltså. Det är sjukt ändå att jag måste förklara så hela tiden. Tro inte på att ni ser, tro inte på att det är sant som ni ser, det är sant. Alltså, om ni såg hela den här liven. Bra. Folk kan lägga ut grejer, men folk kan gå på det också. Alltså, är det sant? Ni kan kommentera. Är det någonting, alltså ni kan kommentera det. Är det någonting som ni vill att jag förklarar? Att jag inte förklarar det jag har. Jag kommer lägga upp det på, jag vill inte lägga upp det på Snap. Jag har redan fått för mycket glad. På Snap har jag fått 50 000 views varje dag. Ibland 200 000, 150 000. Vissa jag kommer göra mer attention, jag lägger upp det på Snap. Jag kommer inte göra det. Så, fuck that. I alla fall, ni vet sanningen. Förklara varför du kastar Power King. Well, för att min tjej gjorde det också. Och jag tyckte det var roligt. Alltså bara så alla vet vad man tjejer gör. Inte de hängde med, vad andra tjejer. Men det är inte aldrig för att de sa det till mig. Jag blir tjejer. Så de blev bara, damn! Han hänger med tjejer!